igång. Djurgården i splitternytt tredje ställ i olika färger av lila. Är här nere. Får tillbaka bollen från Victor Gustafsson också. Och det krävs något alldeles extra att överlista Jakob Fidel Zetterström och resultera. Gulliksen försöker runda Röjkär. Det går inte Röjkär på riktigt. Han har ett bra skott Röjkär och får sig läge för också. Och avlossar! Men Jakob Fidel Zetterströms superform fortsätter. Han som alltså inte kom med i landslaget. Piotr Johansson ser hur Wikheim rör sig. Och här är det viktigt att de får bort. Men bara till Bergvall! Vilket mål han gör! Lukas Bergvall! En supervolley för 1-0 Djurgården. Dahl släpper på Gulliksen istället. Som inte skickar in i första läget utan i andra. Och då kommer Wikheim och nu borde det vara 2-0. Men det är det inte. Ja, smiter under Tom Petterssons sko där och här kommer Tokmakan Goyen som har ett fint tillslag, rapp tillslag. Försöker. Mot Främne och här kommer 2-0 och det är Bergvall igen. Lite mer bestämda i vårt anfallsspel. Får se om de visar upp den bestämdheten direkt. Här kommer nyinsatte Herman Johansson och skickar in den här och Bergström är där! Och nästan så får vi en omedelbar reducering från Mjällby. Stroud med den här bollen går mot mål och här! Alexander Johansson har inlett jakten på sitt hattrick. Mjällby gör 1-2. Omedelbar reducering. Savovic slår den är hård. Tenho! Just utanför. Oh, det var en farlig frispark. Rune Larsen växer för varje minut här. Och här går det undan, för här kommer Wikheim. 3-mot-2 situation. Piotr Johansson finns med honom. Tokmak Ngoyen finns med honom. Kan han visa sitt fina avslut nu, Tokmak Ngoyen? Ah, det kommer för sent. Eller? Han fortsätter ju! Och Noel Törnqvist gör en jätteräddning när han väl får iväg det där avslutet till sist. Piotr Johansson. Och här, Tokmak Ngoyen. Effekt gjort. Riktigt bra. Ekdal. Bra spelat. Gulliksen. Hummet! Och där avgör Djurgården. Dennis Hummet målar igen. Och där är den signal som förkunnar att det är över. 6 raka för Djurgården. Jag tycker vi är det bra idag. Vi håller tätt bakåt. Ger dem inte jättemycket. Kanske inte den bästa matchen vi spelat. Men vi är väldigt disciplinerade och ger 3 mål. Du står för 2 mål. Vad ser du? Nej, men det första målet är väl det finare av dem. En annan boll som är en volley som jag får en otroligt bra träff på och skjuter den bort det med en otroligt bra träff. Så drömmål. Andra är väl lite mer flax, inlägg och, eller hörna och den bara stöter ner framför mig och jag tår in den. Men det är värt lika mycket och mål och mål. Yes, och det var näst sista matchen innan uppdraget. Nej, men vi har 6 raka nu och är riktigt starka. Så vi ska göra det bästa avsluta mot Hammarby hemma på söndag. It was I think good game. Lot of fighting, lot of duels, and I think we did well. We played quite straightforward today, and I think that worked well. And even though they scored, I don't think we. I think we played well after the 2-1 goal. So I'm happy with our performance. Yes, and the goal. Their goal. It was. I think it's side free kick that. I think it hit the post straight away, and then. Just bounced quickly and he shot. So we talked about a lot of those situations that faster. What is it? Free kicks or whatever. And conceded. But like I said, 3 points from here, it's always tough. And really happy with that.
Nej, jag tycker vi matchar deras... De gillar ju start tufft här på hemmaplan, så jag tycker vi matchar det bra och kontrollerar första halvlek och kom in med en god känsla. Och sen såklart det är, jag vet inte, lite lurig frisvakt som ledde till 2-1, och det är klart de får energi av det, men jag tycker vi rider ut den vågen bra. Och sen så dödar vi matchen med 3-1, så väl genomförd bortamatch. Tuff bortamatch också. Precis, som du fick göra tredje målet. Ja. Hur var det? Det här är ett fint spel. Vi spelar in på Albin. Albin klackar till Tobbe. Tobbe ser mig och jag gör lite avlönade löpning och nickar in den i bortre. Så det kändes bra. Fint. Det är en match kvar. Mm. Hur viktigt var det här kommande spelet? Nej, otroligt viktigt. Vi har sett stark ut och stabil ut många, många matcher nu. Och vi vill fortsätta på det här innan uppehållet, och nu väntar nästa match och den ska vi ladda för 100%, och det är klart det är mycket energi att komma ifrån kanske en av de tuffare bortamatcherna i Allsvenskan. Ja, otroligt nöjd med prestationen rakt igenom egentligen. Det är liksom inte fantastiskt någonstans, men vi håller ihop och lyckas spela av matchen och komma tillbaka efter en katastrofal inledning av andra halvlek. Den här komma ner hit till Strandvallen och ta 3 poäng, det är tunga poäng. Det är inte lätt att komma hit och försöka få med sig 3 poäng. Mjällby har gjort många bra säsonger i Allsvenskan nu på slutet, men jag tycker de är en nivå bättre i år än de senaste säsongerna. Så att, verkligen stor respekt för den här matchen och otroligt glad att vi lyckades stabilisera det. För vi får en tidig 2-0-ledning och känns som att vi har ganska bra koll och spela på den. Efter en något darrig inledning i första minuterna på matchen. Men sen inledningen på andra halvlek vet jag inte var vi är någonstans. Vi gör ingenting av det vi pratar om i paus. Och så vips så är det game on och 1-2. Och då känns det som att det kan bli tryck. Men ganska snabbt så lyckas spelarna ta sig samman och stabilisera matchbilden igen. Och det är väl det jag är mest nöjd med, förutom resultatet såklart. Att vi lyckas så snabbt stabilisera det hela igen efter reduceringen. Och sen att vi gör tre väldigt fina mål. Det är skönt att se att spelarna får visa att de har individuell kvalitet också. Tack. Anders? Det är väl bara att hålla med matchbilden överlag. Jag tycker att vi går ut och inleder första halvlek väldigt bra i vårt spel, måste jag säga. Sen händer det som inte får hända mot Djurgården. De gör mål på sitt första avslut efter minuten. Följs ju dessutom upp att jag tror de har 3 avslut, gör mål på 2. Och är ju uppförsbacke. Djurgården väldigt duktiga. Normalt på att hålla boll och trygga det spelet. Väldigt skickliga individuellt. Så att vi kan inte säga att vi hotade dem särskilt mycket i första halvlek. Det beror lite på att jag tycker att vi saknade riktning ibland med boll och hot bakom. Vi väljer att göra ett byte och få in Herman Johansson som råder bot på det rätt omgående. Kommer in med hög energi, kul att se. Och är väl också han som gräver fram en hörna, tror jag, om inte minns fel, som vi så småningom gör mål på. Vi Alexander Johansson, tycker vi har perioder där vi får tryck på Djurgården. Sen gör vi ett individuellt misstag som vi inte får göra, om vi ger Djurgården boll när vi har en fast situation och har möjlighet att komma till inlägg, och istället så står det 1-3. Och där med facit hand var matchen slut. Det som efter att ha sett situationen efteråt, så det som grämer mig mest är att vi inte får en straff med oss när Viktor Gustafsson blir överfallen efter sitt skottförsök i samband med fast situation. Frågor? Svårt att se på läktaren den situationen. Överfallen, var det så pass tufft? Ja, men alltså det måste man ju säga. Det är 2 spelare som går stenhårt på en lös boll. Viktor är den som hinner först. Får iväg ett skott. Djurgårdenspelaren är ju inte närheten av att ta bollen, utan fullkomligt kör över Viktor. Om man tänker den situationen att istället Viktor hade varit en mittback och forward och fullföljt rakt av, så fattar jag inte varför inte domarna blåser straff där.
du bytte ut Silas sent, vad var det med honom? Jag vet inte. Han skadade ju sig vid linjen där, så att vi fick bara att det var från fysio att det var byte. Jag vet ingenting mer. Thomas, vad säger du om Lukas avslut till? Det är klass. Det kan jag väl säga. Ja. Nej, men det är faktiskt, han är ju bra när han får ta fram bollen. Han har härligt driv och tempoväxling, men sen att han har, det är inte perfekt än, men han har betydligt bättre träffbild det senaste halvåret, att hålla bollarna lägre så att de oftare träffar mål. Så att det var en fantastisk prestation såklart, som alla kan se. Thomas, hur ser du på mittfältskonkurrensen nu och situationen där inför nästa match? Det är bra att det är tufft. Det behöver vi. Vi kommer behöva hela truppen, så att det är bara positivt. Sen måste vi ta beslut såklart vilka som ska starta och vilka som ska hoppa in och vilka som ska avsluta matchen och sånt. Men det är bra att vi har många spelare som är med och konkurrerar. Ja, Ekdal och Lisholm kommer in och känns inte tjuriga direkt när de är med och stänger matchen. Nej, Albin spelar lite längre och gör jättebra ifrån sig. Så att, nej, men de är piggar, de har haft lite slitna, lite små skavanker båda två då, men betydligt bättre nu än för en vecka sedan, så att det går åt rätt håll för båda två. Ni undvek ju också varningar, så att ingen avstängd i derbyt. Det är någonting som ni var påspelade att de skulle försöka hålla sig kalla. Nej, det gäller alltid att ska man ta varningar så ska det vara sådana som är nödvändiga, eller vad man ska kalla det. Inga dumma varningar. Man kan inte springa runt och vara rädd för att bli varnad, för då blir man för försiktig i spelet. Så att, inga speciella förhållningsorder där. Ja, Thomas, vad är det som gör att ni, när det svajar lite i början på efter en kvart i andra, vad är det som gör att ni lyckas sätta stopp för det? Bra spelargrupp, de lyckas ta sig samman och börja prata med varandra, att nu får vi liksom lov att sätta ner foten här och inte tappa boll i fel lägen och stabilisera försvarsspelet, inte gå bort oss. Det har varit väldigt stabilt i stora delar, framförallt nu senaste veckorna. Så att, men att det gick så pass snabbt, för just som jag sa innan, att Mjällby här nere, det har man respekt för när de börjar skapa tryck och det blir långa inkast och det blir frisparkar och hörner och otroligt bra på att bita sig fast. Så att vi lyckas undvika det är väldigt bra.